Hej, hej, bloggen. Hej, hej. Nu tänkte jag svara på frågestunden. Äntligen. Okej. Okay. Jag har typ ingen smink på mig nu. Jo, det har jag lite. Ja, okej. Okay. Men, okej. Okay. Nu får du komma och sitta. Okej. Okay. Postad från... Östnur. Ja, det jag vet ju ändå vad det är. Men det är någon blogg, tror jag. Mm. Ja. Din syra Filippa. Ja. Din syra. Hej min syra, jag har några frågor. Hjärta. Är du kär i någon? Hjärta. Nej, jag tror inte det. Vilken är din favoritfärg? Hjärta. Det är nog marinblå. Vem är din bästis? Jag vet, men har inget annat att fråga. Hjärta. Min bästis är Ebba. Liksom. Gustafsson. Och det vill man en kvist och så här Felicia. Men mest Ebba. Nej, men alltså vi har känt varandra längst. Vilken favoriträtt? Det är nog typ kött och potatis. Nej, jag vet inte. Okej, vilken parfym är din favorit? Hjärta. Det är nog allting med Ralph Lauren eller min Victoria's Secret vanilj. Jag vet inte. Någon av dem. Det var från Filippa. Postade från Jocke. Oj, den här effekten var lite cool. Bästa kompisar. Det är Ebba, Vilma och Felicia. Ja. Fast jag har massa andra kompisar också. Är du ofta med dina kompisar? Ja, jag är typ med mina kompisar hela tiden. Gör du på fritiden? Jag går på fridag 2 gånger i veckan och dans. Och så är jag med kompisar och pluggar. Gillar du någon? Nej. Nej, jag vet inte. Vem har du roligast med, kompis? Nej, jag vet inte. Jag har roligt med väldigt många kompisar. Nej, jag vet inte faktiskt. Alla. Okej. Kul minne. Det var nog... När var det? När vi sprang i Globen med friidrotten. Ja. På stafett, det var kul. Det var kul faktiskt. Ja. Det var från Jocke det. Ja. Postad från Vilma. Om du fick välja mellan att bli av med alla allergier eller att du aldrig kunde bli sjuk, vad skulle du välja? Jag skulle nog välja att... Alltså det beror på hur sjuk man blir. Om man bara blir som jag brukar bli i vanliga fall, så är jag nog med bland mina allergier. För de är ganska jobbiga. Yes, det var de för Vilma. Ja, jag vet inte. Postad från Henna. Favoritaffär. Det är nog... Jag vet inte. Det finns Hollister, NF. Nej, jag vet inte. Det finns ganska många affärer, men just nu... Är det väl kanske Hollister? Nej, jag vet inte. Gina Tricot, kanske. Jag vet inte. Affär du kan tipsa om. Typ med jeans och snygga sommartröjor. Jeans finns på Shipman. Det är väldigt bra. Fast det var länge sedan jag köpte jeans där. Sen finns det också... Hollister jeansen är väldigt sköna. Och som bra. Sagt. Ja, som sagt. Och ja, det finns... Och Gina Tricot också väldigt sköna jeans. Och sommartröjor. Ja, det finns väl på ganska många ställen. Inte nu kanske, men ja, det finns på de flesta. Ja. Bästa kompisar. Vilma, Vilja och Eva. Och säger. Vilken mascara använder du? Du har väldigt fina ögonfransar. Jag använder den här mascaran. Okej, nu ser man typ inte, för det är Istanbul, det är den här Berlin. Men den kommer från H&M, typ Flash, det står Flashable Berlin. Jag vet inte vad den är för något. I alla fall, det är den här. Och tack så mycket för att du sa det. Jag skrev det. Det värsta en kompis kan göra. Sviken. Ljuga. Vad taskig. Ja, typ, nej jag vet inte. Favoritämne? Jumpa. Jag vet inte faktiskt. Typ. Jo, men det är väl jumpa. Jo, men det är jumpa typ.
Och kanske svenska. Nej, jag vet inte. Nej, inte svenska. Nej, Birgitta. Nej, men Birgitta. Nej, jag vet inte faktiskt riktigt. Riktigt. Frågor från Isabelle. Något du skulle vilja ändra på din kropp? Jag vet inte riktigt. Typ, om man inte säger något är man lite egoistisk. Nej, jag vet inte. Jo, mina fötter. Eller... Det skulle jag också. Nej, jag vet inte. Mina ben, jag vet inte. Mina ben kanske. Något du är nöjd med på din kropp. Ja, Matilda. Jag vet inte. Det är svårt. Allt. Nej, inget. Bästa kompisar. Det har ni fått väldigt många svar på. Jag säger Ebba och Vilma. Ja, Felicia också, men... Ja. Gillar du mig som kompis? Jag älskar dig. Nej, hon hatar dig. Nej, men du är jättesnäll. Gillar du mig som... Det har jag läst. Jag är cool. Du är fett cool. Ett pinsamt minne. Det blir kul. Okej, det var en gång. Det här jag sagt flera gånger, typ. Det var, jag var liten, okej? Okay? Jag var liten. Jag stod förra på veckan. Nej, det var det inte. Det var, jag var jätteliten. Ja, jag stod på händer. Ja, och så skulle Felicia ta emot mig. Och så pruttade jag ner på där uppe. Så himla pinsamt. Ja, och stack om Melina. Vad är dina bästa minnen under 2012? Falulägret. Det var väldigt kul. Sommarlovet. Jag vet inte. När jag fyllde år. Julafton. Jag vet inte. Typ. Är det något du verkligen vill göra i år? Jag vill åka utomlands och sola. Och jag vill verkligen... Jag vill bli brun. Jag vill åka utomlands. Och så vill jag... Och så vill jag hoppa. Kan du visa din favoritoutfit nu på vintern? Ja, jag kan inte göra det nu kanske. Men jag kan visa någon annan gång. Snart. Vad heter din kamera? Canon EOS 600D. Den är jättebra. Favoritlåtarna. Alltså just nu har jag typ så här inte så bra låtar. Men det är väl typ den här... Pop dentologi. Den är väldigt bra för det är så många olika i samma som är bra och så. Och typ... jag vet inte. Riktigt faktiskt. Jag kan så här lägga ut bilder på det. Favoritappar. Det är Instagram, Facebook, blogg.se. Typ Sims-app. Ice cream jam. Line-kamera. Det är typ det. Ja. Ja, men sen finns det ju andra också så här typ sms och så, men de finns där redan. Så, ja.